Vi skal ha nå bare en kort forelesning, og vi skal utnytte den tiden godt. Jeg tror at hovedbeskjedet her er det at det to ting. Det ene er at dersom vi får en graf å forholde oss til, der ting plottes, og med ting som er en av størrelser som har en fysisk relevans, så det første vi må gjøre, finn ut hva som er på aksene. Når du ser en graf i alt fra Dagbladet til nettaviser til lærebøkene deres til store publikasjoner og avhandlinger, så det første jeg bruker å gjøre, det å orientere med hva er på aksene. Hva er på x-aksen, den horisontale, og hva er på y-aksen. Og så greier jeg ikke å gå videre før jeg har orientert meg der, for ikke så vet jeg ikke hva som blir plottet. Og la oss nå for eksempel se på et tilfelle, om vi husker det rett nå da. Det tror jeg var levetid, forventet levetid. Som funksjon av, er noen som husker det som har sett videoen, som funksjon av inntekt. Var det det? Det stemmer, ja. Bra. Og spørsmålet, hvorfor er det interessant? Jo, de er kanskje interessert i om det nok korrelasjon. Det noen sammenheng mellom levetid, altså levealder, altså forventet lifetime på en person, og inntekt? Er det sånn at, det litt tullete sagt da, for nå skal vi se på fra 200 år tilbake, at fattige folk, de dør fort, mens de som er rik og velstående, de lever lenge. Er det en sammenheng? Og spørsmålet er, var det en sammenheng mellom det, sterkere sammenheng mellom det før i tida, for 200 år siden, og er det en mindre sterk sammenheng i år? Nei, nå i moderne tid. For nå er det sånn at alle lever mye lenger, og de fleste lever lenge. Vi har god helse, vi har mange faktorer inne i bildet. Men nå gjør vi, hvis de husker rett da, vi har en CD, og på den CD så tror jeg det er 200 000 tall, med andre ord 200 000 verdier. Og hvor vanskelig er det ikke å forstå, er bare en hel gjeng med tall, altså det er nesten umulig å forstå. Men vi kan prøve å visualisere det. Kan visualiseres, det vil si plottes. Ja, men da kanskje vi skjønner litt mer av det. Så. Her har vi inntekt. Jeg tror det er i dollar da, dette her. Og her er levetid, og det er jo i året da. Så hvis vi skal tegne sånn noenlunde, og for å tune inn den her, som det heter. Tune inn. Så her oppe, hva foreslår dere at vi skriver her? 75 kanskje. Jeg vil ha sagt 100, bare for å være sikker da. Det er folk som har blitt 100 år her i verden. Så vi skriver 100. Men det er liksom fornuftig. Da er det verste gjort, altså. Det blir ikke så fryktelig mye verre enn 100. Så det å skrive 500 her, sant, det har ikke noen hensikt. Så det vi mener nå, og det er dette som er litt utfordrende, det er å tune inn aksene. Men her er vi, det betyr at her er 50, og så videre, og her er da 25. Og da er 75 der. Og nå er det sånn noenlunde. Her er det litt vanskeligere da, synes jeg. Inntekt, altså årsinntekt da, burde vi kanskje ha her. Hvor mye du tjener per år, er det per dag, eller per time?
Så här borde kanske ha årsintäkt. Då börjar jag skönja ting. Okej, låt oss se då att Låt se att här är $1. Det kör $1 i året, det är lite. Men vi måste starta där. Man kanske vi har en logskala. Jag lurer på om det här var logskala alltså. Stämmer det? Ja, genomsnittsintäkt. Ja, genomsnittlig årsintäkt var det. Bra. Bra. Låt oss vara mer precis. Det var genomsnittlig årsintäkt för att det var kanske mycket säsongarbetare förr i tiden. Hade jobbat om sommaren för då var det mycket inhösting av jag vet inte. Men då hade snittet. Och så genomsnittlig årsintäkt. Genomsnittlig årsintäkt. Bra. Och så visst vi har en logaritmisk skala, det betyder att skalan, det är inte säkert att ni vet vad det är. Men det betyder att en skalan här väldigt växer väldigt fort, visst där är $1. Och så har vi $10 i året där. Och har vi $100 där. Och så tjänar vi $1000 i året. Och här är $10,000 i året. Så att kvart steg är 10 gånger så mycket. Och så går det väldigt fort upp här. Och grunden till att vi måste göra det här är ju det att hvis vi ska ta för 200 år då, alltså från 1810 till 2010. Jag är lite osäker på om vi ska se på den tidsepoken där över 200 år. Så måste vi ha en sån skala. För att i begynnelsen på 1800-talet så tjänade de kanske $1 i året, de fattiga. Det är kanske halvrealistiskt, jag vet inte. Eller $10. Det är ju lite då. Men rikfolket tjänade $10,000 i året. Men hvis vi ska gå till dagens då, fram till dagens så är ju tjänar folk mer än $10,000 i året, så vi borde ha kanske lite mer. Men jag bara låter det bli sån då. Nu har vi kontroll på vad vi gör. Nu har vi kontroll på vad som är på axeln genomsnittlig årsintäkt. Som eller levetida i år, man tror det var genomsnittlig levetid. Var det inte det? Förväntad levetid var det kanske, ja. Låt oss bara skriva då. Det har, vi har inte definierat förväntningen då, men det ska vi komma till i kapitel 5, tror du det. Så nu är vi lite ahead of time, som det heter. Förväntet levetid. Och det är självklart i år då. Per uppgitt i år. Så det jag tror då är att på 1800-talet så hade man förväntat levetid på en 30 år. Men nu har jag förväntat levetid på gott över 70. Det är lite osäker på då, men du ser att det stiger väldigt. Så nu har vi kontroll på detta här. Och så har vi en CD. Och inne på en CD så har vi 200,000 tal. Och det är alltså, låt oss säga, 100,000 tal med 100,000 av dem är levetidstal. Och de resterande 100,000 är intäktstal. Okej. Okay. Låt oss pröva. Ska vi se. Jag är inte säker på om jag kan slå av det här. Men dere ser det ganska tydligt nu, gör det kanske. Nu blir det bra. Var det bara 4 minuter? I own work too. I teach global health. And I know having the data is not enough. I have to show it in ways people both enjoy and understand. Now, I'm going to try
done before, animating the data in real space, with a bit of technical assistance from the crew. So, here we go. First, an axis for health. Life expectancy, from 25 years to 75 years. And down here, an axis for wealth, income per person, $400, $4,000, and $40,000. So, down here is poor and sick, and up here is rich and healthy. Now, I'm going to show you the world 200 years ago, in 1810. Here come all the countries. Europe, France, Asia, Red, Middle East, Green, Africa, South of Sahara, Blue, and the Americas, Yellow. And the size of the country bubbles show the size of the population. And in 1810, it was pretty crowded down there, wasn't it? All countries were sick and poor. Life expectancy were below 40 in all countries. And only the UK and the Netherlands were slightly better off. But watch. And now, why start the world? The Industrial Revolution makes countries in Europe and elsewhere move away from the rest. But the colonized countries in Asia and Africa, they are stuck down there. And eventually, the Western countries get healthier and healthier. And now, we slow down to show the impact of the First World War and the Spanish flu epidemic. What a catastrophe! And now I speed up through the 1920s and the 1930s. And in spite of the Great Depression, Western countries forge on towards greater wealth and health. Japan and some others try to follow, but most countries stay down here. Now, after the tragedies of the Second World War, we stop a bit to look at the world in 1948. 1948 was a great year. The war was over, Sweden topped the medal table at the Winter Olympics, and I was born. But the differences between the countries of the world was wider than ever. The United States was in the front, Japan was catching up, Brazil was way behind, Iran was getting a little richer from oil, but still had short lives. And the Asian giants, China, India, Pakistan, Bangladesh, and Indonesia, they were still poor and sick down here. But look what is about to happen. Here we go again. In my lifetime, former colonies gained independence, and then finally they started to get healthier and healthier and healthier. And in the 1970s, then countries in Asia and Latin America started to catch up with the Western countries. They became the emerging economies. Some in Africa follows. Some Africans were stuck in civil war and others hit by HIV. And now we can see the world today in the most up-to-date statistics. Most people today live in the middle, but there are huge differences at the same time between the best of countries and the worst of countries. And there are also huge inequalities within countries. These bubbles show country averages, but I can split them. Take China, I can split it into provinces. There goes Shanghai. It has the same wealth and health as it is today. And there is the poor inland province Guizhou, which is like Pakistan. And if I split it further, the rural parts are like Ghana in Africa. And yet, despite the enormous disparities today, we have seen 200 years of remarkable progress. That huge historical gap between the West and the rest is now closing. We have become an entirely new, converging world. And I see a clear trend into the future. With aid, trade, green technology and peace, it's fully possible that everyone can make it to the healthy, wealthy corner. Well, what you just see in the last few minutes is a story of 200 countries shown over 200 years and beyond. It involved plotting of 120,000 numbers. Pretty neat, huh? Ja, ska vi se om vi får på något lys här igen. Så nu kommer det viktiga punkter slik jeg ser det, och det är det vi ska avsluta med. Ja, bortsett att det bommar lite här då. Det är inte så väldigt farligt. Det var vad det var $440,000 and $40,000. Vad är tolkningen av detta område här? Poor and sick.
För det att här har du lite pengar, alltså lite genomsnittlig årsintäkt. Och då du är här, då har du låg snittålder, alltså du dör fort. Så har du poor and sick. Vad är tolkningen här då? Rich and hur skrivs wealthy? Väl Och healthy, riktigt, wealthy, vad tänkte du skriva då? Okej, rich and healthy, blir det selvfølgelig. Och det är här uppe. Så vi är nöd att förstå tolka vad som är här nu. Såg dere andra världskrig? När den kom, då fick du liksom, det var så många som döda att det slog utslag på en sån statistik så heter det här. Okej, då är vi färdiga med kapitel 1. Så då snackas vi på torsdag.